Jag kan ju gå och fika nu och sådär, men jag vill ju gärna sällskap och så här, för att jag tycker ju det är roligare om man kan sitta och prata och sådana grejer. Det kan man ju inte göra riktigt ens, så att säga. För jag menar, faran är ju inte, även om det går åt rätt håll, så är ju inte faran över.